En mätserie består av fem stycken mätvärden. Vilket av svarsalternativen är med säkerhet korrekt? Och Med säkerhet korrekt det menas att det alltid är rätt oavsett vilka tal man då väljer. Det är inte så att man behöver hitta ett exempel för att det stämmer och sen kan dra slutsatsen att det med säkerhet alltid är så. Men däremot så räcker det att jag hittar ett motexempel för att kunna avslöja att det här stämmer inte alltid. Men vi ska se om vi kan lösa det här utan att behöva räkna en massa då. Svarsalternativ A om mätseriens medelvärde är ett heltal så är alla mätvärden heltal. Nej, det behöver inte vara, det behöver inte vara sant. Utan om mätseriens medelvärde är ett heltal, det, det betyder det är att summan av de här andra mätvärdenas tal är delbart med fem. Så det kan till exempel vara komma fem på två stycken av de här mätvärdena och ändå så när jag summerar dem så får jag ett tal som är jämnt delbart med fem så att jag får ett medelvärde som är ett heltal. Så den här stämmer alltså inte. Om mätseriens median är ett heltal så är alla mätvärden heltal. Nej, så behöver det inte heller vara. utan Medianen är ju det mittersta talet. Så det jag kan säga med säkerhet är att om mätseriens median är ett heltal så finns det minst ett heltal. Men det kan lika gärna vara två heltal eller det kanske är bara ett heltal. De andra talen kanske är decimaltal med både en, två, tre, fyra decimaler. Det vet jag ingenting om. Jag får bara information om det mittersta talet. Så den där är inte heller med säkerhet korrekt. Om alla mätvärden är heltal så är mätseriens medelvärde ett heltal. Nej, så är det inte heller. Eftersom att om mätseriens medelvärde ska vara ett heltal så måste summan av mina fem mätvärden vara ett tal som slutar på en femma eller på en nolla. Alltså jämnt delbart med fem. Men det säger ju ingenting att det verkligen är så då om alla mätvärden är ett heltal därför att eller förlåt, inte utan siffersumman, siffersumman summan av de här fem talen kan ju bli ett tal som slutar till exempel på en fyra. Och tal som slutar på fyra är inte delbara med fem. Alltså så är inte mätseriens medelvärde ett heltal. Så det här gäller ibland men inte alltid. Och sen då D. Om alla mätvärden är heltal så är mätseriens median ett heltal. Ja, medianen är ju det mittersta talet och om alla mätvärden är heltal då måste även det mittersta talet vara ett heltal. Så svarsalternativ D är det korrekta här.